Nu ska jag se det vissa tricks. Siri, kom här. Kolla nu sen va? Kolla nu på vår tricks. Där är kan Sam också? Nej. Kolla på cirkusapan. Men ska inte Sam vara på godis? Hon sitter där väl också? Hon. Kolla! Ah! Hon ska få. Nej, Siri! Siri, kom här. Så. Ska vi visa en gång till? Kolla nu, jättehögt Sebba. Kolla nu, nu ska vi göra det jättehögt. Kom här. Ja. Åh vad du är duktig. Åh vad du är duktig. Ja, cirkusrottan. Cirkusrottan. Ja, det är du. Nu hände det som jag sa skulle hända med lådan. Den gick av. Så nu jävlar ska jag limma. Jag vill bara säga det att jag... Men sluta Sebastian, det är inte så! Oj, förlåt Selma. Jag ska inte slå dig. Slå pappa. Jag bara slår Sebbe. Va? För att han är dum i huvudet. Hur får men man vad slå? I helvete? Jävla jobbig. Jag vill bara säga det. Jag har aldrig lyckats med det. Det är bara du. Du aldrig gör någonting. Jag vet inte fan här en gång i kvarten. Ja, inte i den lådan. Nu är kylskåpet godisskåpet, din jävla bitch. Nu kan du bli fet också! Ska jag ta lite lim. Och så får du slå fast den. Okej, så. Nu borde den hålla lite bättre. Men vi låter den vara så vi inte drar den. Dra inte på den. Du måste sätta en lapp. Ja, för det är för fan inte mig du ska säga det till. Nej. Nej, vad söt liten hund. Jag vet inte. Det ser ut som en liten björn. Jag kommer. Kan vi se hunden? Kan vi se hunden? Men är inte det den stora hunden som bor här? Den läskiga. Är det? Ja, jag tror det. Den ser söt ut nu. Jo, jag tror det. Men vi ska alltid äta upp den när vi går förbi. Ja, den är lite läskig. Ja. Och så försöker man så här hålla sig lugn, så att den är lugn, men det är ju inte på den är liksom så... Rör ej lådan. Här är min lite lyxigare fredagsfrukost. Rostmacka. Sämma, sluta bit sig i halsen. Sämma. Sluta bit sig i halsen. Oj. What? Du ska bara gå förbi och sätta tallriken. Ni kan så mycket. Oj jävlar! Siri, golva Selma. Du kan ju inte göra så när hon är upptagen och tittar på mig Siri. Det där var fult. Shit! Alltså jag måste köpa en ny eltandborste för nu använder jag bara den här. Och alltså tänderna blev typ en dräna. Men min jävla eltandborste, den laddas ur efter en användning. Och vi har inga uttag här i badrummet så jag sätter aldrig den på laddning. För det är lite jobbigt att behöva göra det hela tiden. Så den är aldrig laddad. Så jag använder bara denna. De här engångstandborstarna har jag egentligen köpt till att ha till städning. Typ så här, kunna skrubba runt svåråtkomliga områden. Så den här använder jag till min mun och toastolen. Men det blir typ så här för högt tryck, höll jag på att säga. Men jag trycker för hårt när jag borstar med en sån tandborste. Jag tror inte det är bra för mina tänder. Ser ni solen? Så underbart! Alltså, jag blir så glad när solen skiner. Dock så är det så svinligt kallt idag. Och så här riktigt isigt, det är frost. Även fast solen har varit uppe ett tag. Alltså mina händer, de är så röda. Jag skulle ha haft vantar och jag ångrar mig så mycket. Jag försöker verkligen så här få in en rutin med att jag typ ska lite så här ha helg. Alltså jag har inte haft så här riktig helg
på väldigt länge. För jag har alltid så här jobbat konstiga tider liksom. Jobbat helger och även när jag liksom på mitt så här vanliga jobb inte jobbat helger så har jag ändå jobbat på helgerna eftersom jag har hållit på med sociala medier. Och så har jag liksom hållit på i skitmånga år och nu när jag liksom gör det här på heltid. Man kan liksom aldrig så här ta ledigt. Det är lite så det man får förvänta sig liksom. För om jag tar ledigt så är det liksom ingen annan som gör arbetet åt mig. Och då blir liksom inget arbete gjort och jag har ingenting att publicera och sånt här. Man kan ju lite mer göra så om man liksom är större. Har fler följare och liksom typ kan tjäna väldigt mycket pengar på samarbeten och sånt här. Typ om man får 100 000 för ett Instagram-inlägg. Då kan man ju ta ledigt ett tag. Jag får inte det. Så jag, för att jag liksom ska kunna få en inkomst så måste jag ju jobba. Alltså det gör inte mig så mycket. För att jag tycker det här är skitkul. Jag älskar det jag gör. Och jag hade liksom inte förväntat mig att jag skulle kunna vara ledig massa. Utan jag jobbar i princip varje dag. Och det gör inte mig så jättemycket. Men det är ändå viktigt att liksom skilja lite kanske. På jobb och vanliga livet. Alltså den handen jag håller i kameran med. Den kommer så att ramla av. För den är fan frostskadad nu. Det jag mer vill uppnå är väl att jag mer. Som andra. Tänker att då kanske man gör något kul på helgen. Liksom. Det är typ mer det jag vill åt. Att man kanske lyxar till det. Lite mer. Till exempel. Äta lite lyxigare fokus på. Fredag morgon. Gör något kul på lördagen. Alltså ni vet så, mer så. Inte vara ledig men mer njuta av livet typ. Det är väl lite det jag vill uppnå mer. För det känner jag inte att jag har direkt gjort. På väldigt, väldigt lång tid. Alltså om ni ser på mitt ansikte nu så ser vi. Alltså jag är fan inte gjort för det här jävla klimatet. Ni ser hur röd jag är i ansiktet. Det här är från kylan. Om ni kollar här, det är varmt. Normal jävla hudfärg. Ansiktet illrött, det kliar, det gör ont. Alltså jag hatar vintern. Jag väntar i bilen. För klockan är 10:12. Så bara rast klockan 12. Så då kan han komma ner och hjälpa mig bara upp. Alltså jag tänker inte gå två gånger. Jag gör inte det. Och det, alltså det är så kallt. Så det jag har köpt kommer liksom inte bli förstört. För att det är kallare här i bilen än vad det är i vårt kylskåp. Alltså det var så kaos på Maxi. De höll på att göra om. Så det var typ så här. 10 000 elektriker som sprang runt med långa rör och grejer. Och alltså jag tyckte så synd om dem. För alltså fy fan att stå där och jobba bland alla som är och handlar. Skitmycket folk som är och handlar. Och sen alla som jobbar i butiken som håller på att fylla på varor. Och sen alla i butiken som springer runt och plockar varor till så här hämtkassar och sånt. Alltså... Fy fan så stressigt att försöka så här springa mellan alla kunder och försöka bära sina grejer. De hade så här kundvagnar med sina verktyg och sånt. Så stressigt att behöva stå där och montera grejer och så kommer någon och ska ta någonting och så är de i vägen. Och... Alltså tänker man så här, hur är upphissad och så typ tappar man någonting där och så får en kund i huvudet. Jag hade gjort det. Alltså jag hade gjort det. Jag tappar saker hela tiden. Nu måste jag bara få Sebbe att ta den här påsen och inte den, för där ligger hans present som jag köpte. Jag vill inte att han ska se det. Så jag tänker att jag tvingar på honom denna påsen och toarullan. Alltså den här kostar nästan 200 spänn. 200 spänn för att torka sig i röven. Jag ska köpa en fucking bidé. Här kommer han. Bär hjälpen. Jag har fått brev. Jag har fått svar på min sån här. Jag skickar en tid, skulle tiden inte passa för att göra en bok om tiden, men det har
Okej, de har skickat ett till bara en. Ja. Men vad fan? Så jag fick svar på mitt ultraljud. Nu måste jag packa in alla grejer. Jag ska göra en OnlyFans. Ja. Nej, det får du inte göra. Jo. Nej. Men på den så kan man... Jag kan sjunga där. Då får du nog vara naken istället. För jag tror inte det lockar så många ifall du sjunger. Akta nu lådan där. Ja, men det är nej, jag. Nej, ja. På lappen. Jo, jag vet att jag inte ska röra. Rör i luden. Jag har redan varit omkring. Ja, det där hjälper inte dig. Du kan inte läsa, Tova. Vad fan? Vad ska den där lappen göra? Vi får rita, alltså. Nej! Är det en ick? Kommentera, vet du, Tova ska göra en ick-video där vi sitter och berättar vad vi hatar med varandra, så fick jag göra sitt. Mjölk, Sebbe. Ja, jag vet det, jag bad om det. Jag ville ha cornflakes. Ja, men jag kommer ihåg att köpa det. Det är inte säkert. Nej. Men stäng inte! Fan! Ägg-kaffe, ägg, smör, gräddfil, tofu, bambuskott, ris, 4 vita bönor i tomatsås. Sebbe vill ha nacho-dipp. Men det fanns inte. Och så var det 2 för 18, så jag köpte de här. Disktabletter. Alltså jag var tvungen. 2 semlor. Pasta. Rostbröd. Alltså jag typ bara lägger alla saker här på det här bordet. För jag orkar fan inte lägga in det i skåret. Vi har fläsk ytterfilé. Det här kostar 59,90 kilot. Så det var ju ganska billigt. Så jag köpte faktiskt 2. Så jag tänker att jag ska skära upp och frysa in. Broccoli. Majs, knäckebröd, gul lök, bananer, minibagetter. Alltså jag har fått en spricka i foten. Och alltså jag ser jävla ont. Det gör ont varenda gång jag går. Jag skrev en liten sån här lista på köttet så att jag vet att det finns där i. Och sen när jag tar upp det och använder det så kan jag bara stryka över det. Jag tänker att jag ska börja göra det med alla saker jag lägger i frysen. För att ibland är det så svårt att komma ihåg vad man liksom har köpt. Om man har köpt saker på extra pris och fryst in, och så är det lätt att glömma bort det. Och så ligger det bara där och så planerar man maten och tänker inte bara att det finns. Men det blir jättemycket lättare när jag ska planera maten om jag bara kan gå bort och kolla på den lappen och se vad som finns och bestämma vad jag ska laga ut efter vad som står där. Så jag tänker att jag ska försöka skriva upp varje gång jag lägger i någonting där så att jag vet att det finns. För jag såg flera saker nu när jag öppnade som jag glömt bort att jag har fryst in. Alltså förr tyckte jag inte semlor var gott. Det är jättegott. Ja, nu gillar jag det. Mandel, massa bröd. Det är mer korsått på. Jag behöver verkligen redigera färdigt en TikTok / reel som jag spelade in för typ 2 veckor sedan. Men jag har inte fått det gjort alls. Jag... Alltså eftersom jag har haft så himla mycket problem med redigeringen av mina vloggar på senaste tiden så har jag så här prioriterat bort TikToks och sånt för att alltså min största prioritering är ju vloggarna här på YouTube. Och sen har jag inte så här, alltså jag typ inte känt att det har varit så kul att göra, spela in såna små videos liksom. Sen är det liksom inte så här högst upp på min priolista att göra det heller. Men det är faktiskt när jag spelade in hur jag gjorde de här naglarna som jag har nu. Som typ har hunnit gå av och jag har typ tappat varenda sån här sten. Så det är verkligen på tiden att jag får det gjort. Men jag ska börja spela in lite mer TikToks och såna här saker. Nästa vecka. För att jag har faktiskt inte alls haft tid till det på den senaste tiden. Och jag vill spela in lite sånt. Men ja, det har blivit så himla mycket med vloggarna eftersom det inte alls har flytit på.
Och sen så tänkte jag att i februari månad så tänker jag att jag ska testa att jag laddar upp 3 vloggar i veckan. För hela januari har jag ju lagt upp varannan dag. Så jag tänker att jag ska testa 3 dagar i veckan bara för så här kolla typ vad som funkar bäst på min kanal. För att jag vet att väldigt många av er tycker om väldigt mycket att jag laddar upp så ofta. Men sen samtidigt så vet jag också att det finns folk som inte riktigt hinner se på alla videos när det är så mycket. Så jag vill bara testa och se vad som fungerar bäst. Men jag känner lite också att det har blivit så här, att det har blivit lite en för stor vana att typ vlogga som jag gör nu. Och då har jag lite så här börjat tröttna på det. Och när jag tröttnar på saker så gör jag inte dem. Och då behöver jag skifta upp det lite så att jag liksom ser på det som en rolig sak. Så att jag faktiskt gör det bättre. Alltså många gånger så typ har jag svårt att så här, hålla fast vid någonting. Och göra exakt likadant under en väldigt lång period. Eftersom att när jag tröttnar på saker så blir de tråkiga. Så jag behöver skifta upp dem lite. Så jag tänker att jag gör det nu i februari. Och sen så kanske jag tröttnar på det och tänker, åh vad kul jag hade det när jag loppar video varannan dag, och så gör jag det i mars istället. Vi får se lite hur det blir. Idag ska jag på dejt med Sebastian. Vi ska liksom inte på någon så här fin restaurang. Sebbe ville testa ett ställe på Centralen. Bröderna. Det är borgare. Jag kollade faktiskt deras meny igår. Och de hade, alltså de hade faktiskt alla borgare som de hade i kött. Har de vegetariska. Och det är ett stort plus. För det är så himla tråkigt när så här hamburgarställen har massa olika sorter när det kommer till kött, och så har de så här 2 vegetariska, typ en halloumi och en typ så här med vegokött, och man bara, ni kan ju ta alla de andra sorterna ni har och bara byta ut köttbiten mot en vegetarisk biff liksom. Så svårt är det inte. Så jag tänkte att jag skulle göra mig lite fin med lite smink. Inte allt för mycket. Vi ska ju liksom inte ut på någon fin restaurang. Men lite smink. Och så tänkte jag ta på mig någonting fint. Jag tänkte ta fram, alltså det jag har på mig ikväll tänker jag att jag ska ha på mig imorgon också. För nu kommer jag bara ha på mig kläderna i typ 2 timmar. Och sen ska vi iväg imorgon också. Så tänker jag att jag kan ha dem då också. En sak som jag kan sakna lite ibland från när jag var yngre. När jag så festade varje helg. Jag saknar liksom inte att festa, för det hade jag fan inte pallat. Men jag saknar så här att sitta vid sminkbordet, göra mig redo, sminka mig, fixa håret, dricka en drink samtidigt. Det saknar jag väldigt mycket. Så här är sminket. Alltså jag måste hitta en perfekt läppkombination till mig, för att jag tycker inte om den här färgen så mycket. Jag behöver hitta en fin läpppenna. Sminket klart. Så här ser det ut. Mitt hår är ju liksom en katastrofhistoria just nu. För jag tvättade det. Och gick och la mig med fuktigt hår. Och sen har jag inte gjort något med det. Och det gjorde jag i förrgår. Så det är liksom inte så här rent i heller. Så jag tänkte att imorgon så ska jag nog tvätta det på morgonen och ha i lite stylingprodukter då. Så jag vill heller inte liksom så här göra allt för mycket med håret, för jag ska ändå liksom förstöra det imorgon. Det ser bara så himla frissigt ut. Lite hårolja, det här är min favorit. By Noor. Det var faktiskt länge sedan nu jag och Sebbe gick ut och gjorde någonting. Så här lite mer speciellt. Vi har gjort saker, men vi, inte bara vi två. Så jag ser fram emot en liten date night.
Här har vi outfiten. Min älskade kappa som jag typ precis har köpt. De här vita skorna. Alltså det här var så bra köp. De här passar liksom typ till allt. Enkelt men ändå ganska fint. Hej då säger man katten. Hej då. Kommer sakna dig. Jo, vi kommer hem sen igen. Ja. Nu ska vi in på Helsingborg central och äta middag. Det låter jättedeppigt. Ja men det är lite deppigt. Men alltså där är faktiskt ganska bra mat här inne. Jag tog en vegansk ostburgare, cheesy fries och här är Sebbes. Maten var faktiskt jättegod. Jag tog en vegansk ostburgare som jag sa. Och alltså så här, själva vegoköttet var jättegott för att det var friterat. Så det var liksom så här lite knaprigt på utsidan och sen ganska så typ mjukt och så här juicy. Och det var sån här beyond burgare som är så här väldigt likt kött typ. Så det var faktiskt skitgott. Och det var jättegod dressing på och vegansk ost. Så jättegott faktiskt. Jag har ju haft Boston Burgers som favorit. Men alltså det här var mycket mycket godare. Just för att det var den här krispiga ytan. Och Sebbe tyckte också att hans burgare var god. Han åt ju köttburgare. Nu vet jag inte. Vad ska vi göra? Vadå? Vad ska vi göra nu? Nej. Ja. Jag vet inte. Ska vi göra något? Har du inte planerat mer? Kan vi inte planera? Jag planerar drömmas. Vad fan? Jag skojar. Ska vi spela Valorant? Ja, kan vi göra. Ja. Så vi ska spela lite tillsammans. Göra lite chips och dipp. Sen vet jag också att vi ska se på Sopranos ikväll. För vi har inte sett ett endast avsnitt den här veckan. För Sebbe har ju varit iväg. Och alltså jag har ett så hemskt liv. Jag menar inte det så Sebastian. Det var faktiskt skönt när du var borta. Okej. Jag möts med misarna i sängen. Ja. Och sen har jag har läst varje kväll. Och då har inte jag tid att se på TV. För jag hinner inte både se på serie och läsa. Så man får välja något av det. Jag köpte ju de här chipsen förra helgen. Parmesan och havssalt. Mm. Luktar gott. De var jävligt goda. Vi måste ha så här separat snacks. Vi kan liksom inte dela på en påse. För att Sebbe kan inte dela snacks med mig. Så vi måste ha varsin smak. Men det är också ganska bra för att vi tycker typ inte om samma sak. Typ som han vill ha dippa och saltade chips. Jag gillar typ inte dippa. Jag tycker hellre om att ha typ goda chips bara. Och sen tycker vi inte om samma sorts chips heller. Jag glömde nog visa denna på det jag handlade. Men jag köpte en ny Fun Light smak. För den andra som jag köpte den gick åt väldigt snabbt. För att Sebbe tyckte också den var god så han har också druckit av den. Annars brukar jag få ha Fun Light i fred liksom. Men detta var Heavenly Cloudy Raspberry. Det luktar jättemycket. Hallon. Den var god. Det smakar som någonting annat. Men jag vet fan inte vad. Så, nu har jag och
Sebbe spelat några runder tillsammans. Jag har en liten katt här som springer framför benen på mig. Hej Siri. Hej. Oh, jag blir jättetrött. Klockan är bara 7:20. Okej, idag ska jag inte bli av med linsen i mitt öga. Titta här. Titta på denna fina prinsessa. Titta på denna fina prinsessa. Ja, det är du. Det är du. Siri tycker inte om att bli buren. Alltså hon gillar inte ens det när hon var liten. Selma älskade när man bar på henne när hon var liten. Alltså man satte henne här på axeln och sen så kunde man gå omkring med henne en hel dag där. Nu får man inte bära så jättemycket på henne. Ibland när hon är på humör. Jag fick ut den. Denna frisyren var inte så bra när jag satt och spelade för att jag hade hörlurarna precis här över där hårsnodden sitter liksom. Och det gjorde svinont. Nu har mitt hår trasslat in sig. Det gör det alltid när jag använder såna här hårsnoddar. Det här är typ bud på att klippa i sönder hårsnodden. Håret har liksom totalt snurrat sig in. Just det. Jag har tagit ut på min nattkräm. Jag hade glömt bort det, men jag tog slut på den igår. Jag har faktiskt den här som är väldigt så här barriäruppbyggande. Så jag tänker att jag ska nog köra den här som nattkräm fram tills den tas ut. För att den här är ganska fet. Så jag kommer inte vilja använda den som dagkräm. Alltså i vår och sommar. För det är lite väl mycket för att då blir jag lite fetare i hyn. Och då vill jag ha lite tunnare. Lite mer typ gelkräm istället. Nu ska ni få se något sånt. Hej. Hej. Ska du sova där inne? Hon har bitmärken här på halsen. Ja. Hon ser i bitit dig sen. Vad elak hon är. Det får vara allt för vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa vlogg. Hej då.